Otroligt kul att dra igång en ny säsong, träffa alla nya, ladda på för en ny säsong. Så att det är väl lite, får de första dagarna överstökade med tester här och sen så börjar det roliga igen. Tester är alltid tester och någonstans så blir man väl lite nervös och spänd och laddad för att göra bra resultat vill man göra hela tiden. Så att, det är väl där någonstans man får vara. Jag har en bra känsla. Tycker det ser jätteintressant ut. De har byggt upp eller kansliet, ja, men Pajen och tränarna och alla dem. Så gäller det att vi ska få ihop det nu med. Skapa en grupp som sagt som vill åt samma håll och ha jäkligt kul ihop när vi kan ha kul och köra när vi ska köra. Så att jag tycker det ser väldigt spännande ut och med de säsongerna som har varit så ser man verkligen fram emot en ny säsong och kunna skapa någonting bra för fans att kunna heja på oss och liksom komma långt, så att man är riktigt revanschsugen och laddad här ännu. Efter en stekande semesterperiod har LHC:s SHL-lag checkat in på jobbet. Samtliga spelare är på plats samtidigt för första gången och det är nu arbetet börjar. Skönt att vi äntligen samlar allihopa. Skönt att få träffa alla nya ansikten och även gamla också. Det har ju varit lite speciella tider här nu under sommaren med att vi har varit lite uppdelade grupper och vissa tränat på egna orter och så här. Så att, skönt att vi är samlade och får dra igång och blicka framåt mot en ny säsong här nu med alla ansikten och få stöka av alla tester som man kanske inte älskar att göra jämt, men som är viktigt också såklart. Men kul att få gå på is här nu och fokusera framåt på komma skall. Så riktigt kul. Redan dag 2 väntade det fystest som många bävar för, det så kallade 3-minuterstestet, som går ut på att röra sig upp och över en pyramid så många gånger som möjligt under 3 minuters tid. Ja, det är vidrigt. Det är 3 långa minuter. Det är, som sagt, man tänker första 10-15 sekunderna att ah, men det här är helt okej, tänker man. Sen så nästa 15 till efter 30 sekunder så hör man tränaren säga gå 30 sekunder. Och det känns som att man har hållit på i 2,5 minuter minst. 3 minuter kanske hoppas man på. Men det är otroligt jobbigt, men ja, ett bra test måste jag ändå säga. Tycker man får ut mycket av det. Det är absolut jobbigaste. Det är som jag sa att det är 3 väldigt långa minuter. Man tänker att 3 minuter kan inte vara så jättejobbigt, tänker man innan. Men det är jobbigare än man tror. Det är hemskt jobbigt, ska man väl säga. Med sina totalt 9 säsonger i LHC:s verksamhet är Henrik Törnqvist en av dem i SHL-laget som känner staden allra bäst. På så sätt har han en viktig roll att spela när nya spelare anländer till Linköping Hockeyklubb. Jag försöker vara mig själv. Det är det jag kan vara liksom. Och jag är väl ändå en, vad jag vill tro, rolig och snäll kille. Försöker välkomna alla med öppna armar liksom, och så att vi får ihop ett bra lag, för jag tror det är otroligt viktigt att man har kul på sidan också, och när vi är kul så har vi kul och när vi kör så kör vi liksom. Och det är det jag försöker bidra med, och ett leende i omklädningsrummet och fullt fokus när vi kör också. Så det är väl det jag försöker göra. Ja, visa runt stan lite. Man har varit här ett par år nu så man kan vart restauranger och allt vad det ligger och bostäder till folk, och man försöker väl hjälpa till sådana här grejer med, så att man får väl anses som lite räv i den här staden i alla fall. Han är en av 12 spelare i laget som har fostrats i LHC:s juniorverksamhet. Att laget den här säsongen präglas av spelare med en stark koppling till organisationen ser Henrik enbart som positivt. Jag tror det är viktigt. På något sätt så tror jag att du får en anknytning till stan. Du vet, ja, men hallen, du vet personal som jobbar, du vet lite mer om klubben än som kommer kanske jämt utifrån också. Och jag tror att någonstans att har du lite mer känning och ja, men vet lite mer folk, jag tror att du brinner någon liten extra procent extra. Så jag tror det är viktigt, och även för fans med och se att, och unga, och att det går att komma från egna led och upp i A-laget också. Så att jag tror det är väldigt viktigt och bra om man kan ha det. Men att ha en stark koppling till staden medför emellertid en viss extra press. En press som i sin tur kan omvandlas till en extra drivkraft i jakten på framgång för staden och för fansen. Det är klart att det finns någonstans där bak att man, som jag sa, man vill verkligen lyckas. Man vill vinna någonting här i Linköping såklart. Man vill vinna
för fansen, för staden, för sin egna skull och verkligen lyckas här. Så att det är klart att det är någonstans att man känner någon lite extra, så är det väl absolut, det tror jag. Tre av de spelare som har anslutit till årets säsong, Jesper Pettersson, Marcus Högberg och Patrick Russell, spelade Henrik med redan som junior. Det är ens kompisar liksom man har spelat med tidigare och har kontakt med, så att det är, man blir glad när man hör att de ska komma hem. Och liksom inte bara personlighetsmässigt utan hockeymässigt också. Man vet om att det är riktigt duktiga hockeyspelare och som sagt ännu bättre killar utanför, så att det är kul och att man sluter tillbaka lite till där man har spelat en gång tidigare och håller ihop det, så att ja, men det är skitkul att så många vill vända tillbaka och spela ihop igen, så att det är kul och ja, som sagt, det är kul. Efter 1,5 år utan publik är det äntligen dags att välkomna supportrar tillbaka till Saab Arena. Henrik, han medger att det kommer uppstå en viss nervositet när det är dags att åka ut på isen med fans på läktarna. Det på något jag tänkt lite på det, du pratat med tjejen hemma med, att jag tror man kommer känna att det kanske är lite första A-lagsmatchen igen med publik. Men den känslan längtar man lite efter också. Få ha en lilla fjärilen i magen och höra publiken stå ut och skrika innan man kliver in på isen och elden sprutar och musiken är igång och allt det där. Det kommer nog kännas speciellt, men man längtar otroligt mycket till det. Claes Östman är tillbaka i hemkära domäner i Saab Arena, den här gången som huvudtränare. Augusti är endast ett par dagar gammal när försäsongsperioden, som innefattar 7 matcher på 6 veckor, ska inledas. Det är lagom, vi vill gärna spela ett gäng matcher, det är mycket som är nytt ändå, även om det är många spelare som är kvar. Och det är ju inte så att vi ska vända upp och ner på hela världen, men det kommer vara nytt coachteam, vi vill sätta våran prägel. Vi tycker att det kändes som att 7 matcher är lagom. Det kommer någon period med mycket matcher. Vi ska till Södertälje och spela en miniturnering där. Och så finns det någon period där vi inte spelar så tätt och kan träna lite hårdare. Så att, ja, en blandning mellan att träna och spela match. Laget är inne på sin första vecka tillsammans. Och det ligger en positiv atmosfär över omklädningsrummet. Med många spelare som är spelsugna. Ja, roligt. Skön energi på grabbarna. Vi har ögon och öron, många som är intresserade och vill göra rätt. Lite ivriga, tycker jag, friskhetstecken, sundhetstecken. Så att, det är positivt. Jag förväntar mig att alla på den här nivån vill vara med och vara delaktiga och ta ansvar. Och det har de gjort så här långt. Så att, det är som jag förväntar mig, men jag är glad att det är så också. Tillsammans med general manager Niklas Persson har Claes rekryterat ihop en spännande spelargrupp med en mix av ungt och erfaret. Men framförallt så är det en grupp med utvecklingspotential. Många spelare som har potential att spela bättre än vad de har gjort kanske de senaste säsongerna. Dels några unga killar eller ett gäng unga killar som är under utbildning. Och sen har vi några äldre killar som kanske inte kommer från sin bästa säsong, som är revanschsugna och vill bevisa och kanske får en roll hos oss också som de inte har fått, inte har tagit, inte haft möjlighet att ta tidigare. Så att är giriga och utvecklingsbara, tycker jag. Vi är inte först och högst upp i näringskedjan. Så att vi har helt enkelt försökt att bygga det bästa möjliga laget här och nu. Men också att vi ska kunna växa och bli bättre under resans gång. Så att det finns ett driv och att det finns en potential har definitivt varit viktigt för oss. Bland nyförvärven finns bland annat 4 återvändare. Och LHC kan stoltsera med en SHL-trupp som till hälften består av spelare som har fostrats inom juniorverksamheten. Så det viktigaste är att vi ska försöka sätta ihop bästa möjliga lag. Men sen så med betoning på lag, och då kommer det in att man har känslor för föreningen och att man vill spela här. Det är ju några av de här killarna som vi har plockat in som har kommit tillbaka till oss. De har ju velat spela här, och då blir det ju kanske lättare att rekrytera både
både införsäljningsmässigt att Linköping är ett bra ställe att vara på och utvecklas och ta nästa steg, men kanske också ekonomiskt att de är beredda att och hjälpa till lite grann så att vi har möjlighet att ta hit dem. Så att, sen tror jag ju, känner man för varann och man känner för stan och man känner för klubben, så tror jag ju att det underlättar det här med att bygga ett lag också. Så att ja, vi är ju jätteglada och stolta över att vi har så många. Sen är det ju inte det vi tävlar i, utan vi tävlar i att vinna hockeymatcher. Så att vi ska försöka göra båda och. Vi har sagt att vi ska sikta mot att fylla Saab Arena i april och i en slutspelsmatch. Och jag menar, det är klart att jag tror att chansen är större att vi säljer ut 8500 stolar om folk känner igen spelarna. Så att den är väl jätteviktig, hoppas jag, för våra fans och våra supportrar. Sen, med all respekt för det, så går det fortfarande ut på att vinna matcher. Men jag tycker jag tror ju på den idén att har man en hjärta för det här så kanske vi har lättare att vinna också. Utveckling är ett ord som är återkommande kring den här upplagan av LHCs SHL-lag. Med det beaktande har Claes och Niklas Persson format coachstaben som utöver Claes består av Niklas Hävelid, Geron Dahlgren och Jonas Fransson. Brinner för utveckling, nyfikna, vill lära sig. Jag tror inte vi har alla svar, utan vi kommer också få lära oss att bli bättre under resans gång. Och det är ju någonting som vi brinner för allihop. Så att engagemang och tro på träning, tro på utveckling, det är väl de sakerna som jag tycker sammanfattar hela gänget. Om vi börjar med Nicke, så ser jag ju en enorm erfarenhet som spelare. Också nu som ledare, där han har varit verksam i föreningen. Han känner många av spelarna, men framförallt att han har ju lite grann spelarperspektivet. En riktig hockeymänniska som är verksam egentligen i föreningen från Björnligan ända upp till A-laget just nu. Så ett jätteresurs för föreningen och en kille som har hur mycket energi för hockey som helst och kunskap och väldig respekt med sig bland både spelare och coacher runt om i Sverige. Geron, lite grann som mig, inte någon större spelare, utan gedigen hockeyledare, hockeymänniska. Bra ledare. Han kommer att bidra med engagemang, en jäkla massa glädje, sunt förnuft och kommer, tror jag, vara jätteviktigt för våra unga spelare att få dem att växa, känna sig trygga och ta nästa steg. Så att, någonstans Micke lite mer svart och vit och rätt och fel, och ger dem lite konstnär och måla på lite grann. Så att, ja. Så har vi Frallan som gammal målvakt, och han begriper hur det ska gå till, så jag har fullt förtroende för att han har pejl på målvaktssidan. Men nu tänkte vi väl gå bort till en klippa som tydligen skulle ha en riktigt schysst utsikt, så tala med utforskare, det är det vi ska göra.